Ja, den här veckans tema är Utan våra sinnen. Vi har valt att fokusera på människor som föds utan ett eller flera sinnen. Och Hur blir livet då? Idag ska ni få möta Julia, som föddes utan ögon. Det föds två personer per år i Sverige utan ögon. Men det har inte stoppat henne från att göra det hon vill. Så känns det i alla fall när man träffar dig, Julia. Välkommen hit! Tack så mycket. Ja. Om man nu ser på dig, så har du ögon. Det kan man se. Precis. Jag har proteser. Mm. Men du ser ingenting, varken ljus eller mörker. Nej, det gör jag inte. Mm. Jag föddes med den ovanliga diagnosen anoftalmi. Som det kallas. Och det betyder helt enkelt avsaknad av ögon. Så att Jag har haft proteser hela mitt liv. Mm. Du berättade för mig att man ganska snabbt när du var liten eh, satte in proteser på dig som baby och att du minns att det gjorde ont. Det gjorde det. Till en början. Nu gör det däremot inte ont. Nej, för att ögat måste... eller Du växte ju hela tiden. Precis. Mm. Men du, eh, Julia, hur har ditt liv varit? Du vet ju inget annat, men har du själv känt att du har varit begränsad? För när man hör vad du har gjort, så känns det inte som att du ser några begränsningar. Jag har fått väldigt mycket stöd hemifrån och känt mig sedd och uppskattad under hela min uppväxt. Och Det tror jag har varit väldigt betydelsefullt. För att Det har bidragit till att jag idag känner mig väldigt trygg i mig själv. Och Jag har fått möjligheten att utmana mig själv och testa mina egna gränser. Mm. Det är dina föräldrar framförallt som har från början tyckt ja, att du ska prova allt som du vill göra. Precis. De stimulerade mig till att prova en massa olika fritidsaktiviteter. Och och på olika sätt så fanns de där och svarade på alla möjliga frågor jag hade. Mm. Vi, vi ska, om jag får stoppa dig bara en kort stund. Vi har bilder som du har haft med dig eh, där du var liten. Vi ska titta ja. på hur livet var. Vad var det för frågor du hade som liten? Här ser vi en bild där du har en jättefin liten rutig klänning och det ser ut som du nästan håller på att ta dina första steg där. Det kunde ju vara allt möjligt om hur olika saker ser ut. Till exempel så kunde jag inte veta hur olika djur ser ut och därför så hade jag en stor låda med modeller av olika djur mm -hmm. och på det sättet så kunde jag ju bilda mig någon slags uppfattning om hur de såg ut även om det inte går att veta helt säkert. Jag tänker också hur du har utvecklat väldigt mycket din känsel, eller du använder den. Du sa själv att du, du har en känslighet för känsel. Du vet hur mycket man kan göra med bara känsel. Ja, känseln är ett jätteviktigt sinne som jag använder mig av hela tiden. Och Jag har också utvecklat en väldigt stark känslighet i mina fingertoppar mm. för det är de jag läser med. Och kursen är jätteviktig. Hörseln är också jätteviktig. Om du skulle beskriva mig, hur skulle, vad skulle du säga då? Vad skulle du använda för ord? Jag hör ju din röst och kan, skulle nog säga att du, du låter lugn. Och jag kan också tala om ungefär, ålder. Man kan inte veta exakt, men på ett ungefär. Och sen så kan jag också höra ungefär. om om vi står upp, om du är lång eller kort. Mm. Fast jag kan höra på grund av att om rösten kommer ovanför mitt huvud så förstår jag att du är längre än vad jag är. Mm. Och kommer, det, kommer den och nedanför huvudet så förstår jag att du är kortare. Mm. Det, det är också spännande att du har inte låtit dig begränsas. Men jag tänker i skolan, blev du ensam där på något sätt? Blev du en som inte kunde vara med och göra det som andra kunde på raster och så eller hur var skoltiden? Jag är väldigt tacksam att jag fick gå integrerat. I en att vanlig jag, skola? Precis, i en vanlig skola. Så jag har alltid studerat tillsammans med seende kamrater. Och det har för det mesta fungerat bra. Jag har haft, överlag väldigt förstående lärare så att själva skoltiden var positiv och jag tyckte om att lära mig nya saker. Och själva lektionerna fungerade väldigt bra. Sen så kände jag mig ofta ganska ensam. Framförallt allt rasterna var ganska tuffa, för då var det ofta bollsporter eller att man lekte olika turlekar. Och så. Och där kände jag mig inte alltid helt inkluderad. Vad gjorde du då? Ofta så läste jag eller stod och tänkte på något annat. Mm. Har du varit ledsen under din uppväxt över att du inte var som andra? Inte speciellt ofta. Utan jag har istället försökt tänka att jag är tacksam för att jag har ett bra förstånd, att jag har mm. ben att gå med och fungerar armar och en bra hörsel. Och jag har så mycket annat. Mm. Det är så jag försöker tänka istället. Men du, Sen har vi bilder här på att du lät inte begränsas faktiskt när det gällde eh, idrott. Det var framförallt så att du blev väldigt bra. Du får berätta vad det är för idrott som du så, gjorde. Jag tävlade i en sport som heter showdown ja. som är en sport som framförallt utgörs utövas av synskadade. Och då tävlade jag på elitnivå mellan åren 2002 och 2005. Så det är ganska länge sedan. För nu ser vi en bild där du, det, du har ett slags bollträ och en boll. Som du, man spelar mot varandra. Precis. Mm. Man står på var sin kortsida. Mm. Det handlar både om att försvara sitt mål och att attackera. Och sporten går väldigt snabbt, så man måste ha en bra reaktionsförmåga. Mm. Du, det, dina akademiska studier har du också gjort. och Du har till och med gjort en masterutbildning. Och det, men det sa du till mig, det har tagit lite längre tid, för det tar längre tid att läsa som du. läser. Och det tar längre tid för att man kan inte skumma igenom en text på samma sätt som en seende person. kan. Utan jag måste läsa rad för rad. och Det går inte riktigt lika fort, så att jag har fokuserat på studierna och satsat väldigt mycket tid på det för att försöka få så bra betyg som möjligt. Och det gjorde att Under tiden då jag höll på med min utbildning så gjorde jag inte så mycket annat, utan det tog min tid. Vad utbildade du i? Humanekologi. Mm. Men, och, och Sen är det ju så häftigt att du möter den stora kärleken. Och, Precis. Och det, du måste berätta hur det gick till. för att... Eh, Ingen av er kunde se varandra från början. Det stämmer. Vi träffades på internet, på en vänskapssida. Och det var inga tankar på att starta ett förhållande då. Utan Vi kände bara att vi ville träffa någon från en annan kultur och lära känna och prata med oss. Berättade du om att du inte hade några ögon? Jag berättade första dagen, mm. och det bara blev så. Så vi pratade väldigt sporadiskt till en början men sedan så blev vår kontakt allt djupare och därefter pratade vi i princip varje dag via Skype, ett program som man använde för att genomföra röstsamtal via datorn. Mm. Och Så höll vi på så i två år tills vi till slut insåg att vi ville träffas i verkligheten. Så att vår relation byggdes ju inte upp genom fysisk attraktion, utan helt enkelt genom långa samtal och djupa mm. samtal. Och, och Julio är ju här med dig idag. Och ja. vi, vi måste se bilder på när ni två kommer här. Han, du får berätta om varför han inte är med här. Han har en funktionsnedsättning också som heter kronisk Hortons huvudvärk. Mm som är ett fruktansvärt verk som han har hela tiden, nästan. Precis. Han får attacker tre till fyra gånger per vecka mm. som är väldigt intensiva. Mm. Och det gör att, att han inte hade möjlighet att delta idag. Mm. För han är seende, ska vi säga. Det är Hortons huvudvärk som är hans handikapp. Det här första mötet, då, när ni träffas i verkligheten, hur var det? Då? Det var väldigt speciellt. Direkt när vi hade satt oss i bilen hem från Landvetter och till min mamma så försvann nervositeten helt och hållet. Mm. För det är klart att Lite nervös var man ju när vi skulle träffas första gången. Mm. Men det släppte direkt. och Det fysiska mötet förstärkte bara de känslor vi redan hade för varandra. Och jag, jag pratade med honom lite. Han har jobbat berättar han, med synskadade i England. Och väldigt ofta hade han funderat själv och hört frågor om hur drömmer en person som inte kan se? Vad skulle, vad skulle du svara på det själv? Drömmar är en slags återspegling av verkligheten. Och därför så drömmer jag i ljud och i känslor, framförallt. För något annat kan jag inte drömma om eftersom jag inte har erfarit något annat. Jag tänker att tänker Det är en fördel att inte bara gå efter utseendet, som många människor gör idag. Det tror jag faktiskt är en stor fördel, för då fokuserar man på annat. istället. Jag tänker väldigt mycket på hur någon pratar eftersom jag är så fokuserad på rösten. Mm. Och Vad tänkte du på när du träffade Julia? Jag tänkte att han var väldigt... Han lät väldigt snäll. Väldigt varm och helt enkelt en omtänksam person. Och det, han, han hade ett väldigt lugnt sätt som tilltalade till mig. Mm. Hur länge sen är det som ni träffades fysiskt första gången? Vi träffades för sju och ett halvt år sedan. Mm, så det är en lång tid. Du, du har sagt till mig, vilket jag tror är bra att påpeka att hellre att människor frågar eh, nyfikna frågor än att man inte säger någonting. Absolut. Jag vill att människor ska fråga. Det tycker jag är viktigt. Kan, kan du säga vad de vanligaste frågorna är som du får? Det kan vara till exempel hur jag använder datorn. Mm. För det är en sån sak som man kanske inte annars vet. Hur gör du då? Jag har en, ett vanligt tangentbord och så har jag en punktskriftsdisplay som är kopplad till datorn som jag läser på. Så att, sen så har jag ett skärmläsningsprogram installerat i datorn som översätter all text mm. till punktskrift som jag då kan läsa med hjälp av den här displayen med mina fingrar. Så att Jag kan göra det mesta som en CD kan på datorn. Till exempel Kolla mina mejl, betala räkningar, och hitta allt jag behöver på internet. och, så. och Datorn har ju varit mitt hjälpmedel genom hela livet. Som har gett mig både nytta och nöje, både i skolan och på fritiden. Mm. Och Det är ett enormt hjälpmedel jämfört med hur det var förr, antagligen. Absolut och hade mm. jag hade inte haft... Internet, så hade jag och Julio ju aldrig träffats. Nej. Men sen så är det viktigt också att nämna att även om digitaliseringen har varit till stor hjälp så får man inte glömma bort att den inte får ersätta punktskriften. För Den är att så viktig. Den är Aha. jätteviktig. Mm. För att idag så är det ganska vanligt att man istället för att använda punktskriften använder sig av enbart tal. för Det finns också en så kallad talsyntes som läser upp texten på skärmen mm. istället. Du, hur ser du på framtiden? när Jag tänker familj, barn och sådana saker. Jag har inte riktigt tänkt på det så mycket än. Just nu vill jag nog bara njuta av det jag har. Jag mm. har fått ett jobb. Mm. Vad jobbar du med? Jag jobbar som ombudsman på Synskadades riksförbund, mm. Jönköpings län. Mm. Och där kan du säkert göra väldigt mycket och inspirera många. För du har ju, som sagt som du själv säger, fått en sån trygghet med det att, att du kan göra precis vad du vill. Jag tror det. Och Det är ett jobb som är väldigt varierande och där jag gör väldigt många olika saker. Mm. Dels så jobbar jag med att påverka politiker och andra beslutsfattare för att samhället ska bli mer tillgängligt. Men jag jobbar även med föreningsutveckling. Mm. Och så är du säkert en bra inspiration. Det finns ju de som förlorar sin syn senare i livet. Har varit seende, och Då är det nog väldigt viktigt att möta någon som dig. Ja, det tror jag kan vara värdefullt. Mm. Du, Julia, vad fint att du kom hit. Och lycka till med ditt liv och med ditt liv tillsammans med Julie också. Tack så jättemycket ja. för att jag fick komma. Tack.